Hur går funderingen, tankarna när man signar? Man skriver väl på, liksom, jag har ju velat spela Alsjö, jag har velat stanna, så det är otroligt kul att få vara kvar. Liksom. Vad är det som gör det så roligt med AIK för din del? Men jag har ju spelat här i princip hela mitt liv och trivs jättebra i klubben och tycker jag utvecklas också jättebra här, så det är kanon alltså. Anders Gossi, sportchefen, pratar om dig som någon form av kärna, en som bär på det här AIK-hjärtat. Vad betyder det för ett lag? Jag tror det är otroligt viktigt och ha spelare som en liten kärna i truppen som verkligen brinner för det här och liksom vet vad hela det här AIK-konceptet innebär. Liksom. Det är någonting Gossi har byggt på sen vi spelade Allsvenskan, och det verkar vara ett vinnande koncept. Om man tittar på, nu börjar ju truppen ta form inför nästa säsong. Hur tänker laget kring målsättningarna då? Det var jättesvårt att säga så här innan, men vårt mål i år har varit att försöka etablera oss i elitserien, och nästa år måste vi vara att ta ett ytterligare steg. Nu väntar ett derby på tisdag. Hur går Yes. tankarna inför det? Man känner redan nu i magen att det är någonting på gång. Liksom. Det är ett avgörande derby och det ska bli otroligt kul att spela. Du har varit lite skadad. Hur har det läkt bra? Ja, det har jag läkt jättebra. Jag har haft lite problem med revbenen, men jag känner ingenting nu, så det är Vissa pratar om dig som en klenis. jätteskönt. Ja, då får de göra det. Men jag känner mig lite som en kyckling i år faktiskt. Det har varit mycket skavanker, men ja, nu är jag fit for fight igen. Och vilat upp bra till derbyt. Ja, precis. Bra.